45 sekunder. Trettio sekunder. Femton sekunder. Då var det klart för start, lopp 13, Agrias lopp. Klart. Ett. Två. Kör. Och då var vi iväg här i dagens 13:e lopp, alltså Agrias lopp. På startfållan har vi här nummer 1, Lille Ocrasero Lea Mattsson. 2, Rodrigos Saga Alvhede. 3, Stenbydals Linja med Vilma Johansson. 4, Farmers Racer, Oliver Unger. Liten lucka då ner till 5, Amarillo Doll med Kerstin Lidmer. 6, Gold Chess, Nelly Norssell. 7, Hypotekets Filofax, Patricia H. Hemmingsson. Och 8. Nordan Åkers Färlin med Moa Wiklund Rudqvist. Men det är körning fram i täten här mellan Lille Ocrasero och Stenbydals Linja. Där i ryggen följer också Rodrigo med Saga i Alvhede. En liten lucka då ner, den som avancerat upp här från tillägg i Hypotekets Filofax som går bra. Däremellan har vi Farmens Racer. Vi har Amarillo Doll, Gold Chess. Och en större lucka då ner till Nordanåkers Färlin. Men fram i täten så pressar Stenbydals Linja på Lille Ocrasero som försvarar sig bra på insidan där. Men nu kopplar nummer 3, Stenbydals Linja med Vilma Johansson, ledningen. Diskvalificerad nummer 2, Rodrigo Saga Alvhede. Men det är Stenbydals Linje. Vi har Lille Ocrasero. Därefter följer Hypotekets Filofax. Vi har Gold Chase. Vi har Amarillo Doll. Farmens Racer. Och fältet avslutas med Nordanåkers Färlin. Men in i slutsvängen så är det Stenbydals Linje med Vilma Johansson. Två längder före jagandes Lille Ocrasero med Lea Mattsson som definitivt inte har gett upp hoppet i det här loppet. En större lucka då ner till Hypotekets Filofax. På fjärde plats har vi Godkäs som har tagit upp jakten. Därefter följer Amarillo Doll. En större lucka då ner till Farmens Racer. Och Nordanåkers Färlin. In på upploppsrakan så har vi Stenbydals Linja i ensamma estet just nu, men här kommer också Lille Ocrasero. Diskvalificerad nummer 8, Nordanåkers Färlin, Moa Wiklund Rudqvist. Men det ser ut som att vi utökar ledningen här och Stenbydals Linja ser ut att ta en seger till här idag. En dubbel med Vilma Johansson ifrån Jägersro.